Vi kan göra mer. Jag tänker att förutsättningarna för att det här ska få liksom en långvarig effekt på strukturer och sådär, då krävs det ju att man har energi tål och tålamod och man är många som fortsätter pusha gränserna, fortsätter riva ner de här strukturerna. Och jag tror verkligen att vi både kan öka takten men också fatta liksom att Alltså de flesta historier är nog inte ute än. Jag tror nog att, att man måste förstå det, att det är fortfarande typ på det iceberg vi har sett. Och jag tror nog att folk inte riktigt fattar den omfattningen.